Hejsan! I det här exemplet så tänkte jag vi skulle ta och titta lite grann på hur man kan göra JSP-diagram. Precis som smurfarna säger så är ju JSP-diagram någonting som vi sätter igång med före vi sätter igång och kodar. Med hjälp av ett JSP-diagram så kan du då formulera dina tankar på ett grafiskt och fint sätt och utan att behöva fundera på hur kod ser ut. Att rita de här fyrkanterna när man gör ett JSP, det går så mycket snabbare än att hålla på och sitta och skriva den koden som behövs. Fördelen med ett JSP-diagram är ju den att om vi bara har ett tillräckligt bra JSP-diagram så kan vi alltid bara översätta det här JSP-diagrammet till programkod och vi får ett mycket, mycket snyggare program. Flödet blir mycket tydligare i program, plus att vi får en bild över hur hela programmet fungerar. Så, ska vi göra något program så råder ingen direkt tvekan om att rätt ställe att börja på är att göra ett JSP-diagram. Här till exempel har vi en liten övning framför oss. Vi ska då göra ett program i C som ska då läsa in en bruttoinkomst. Sen ska man räkna om vilken nettoinkomst som det blir utifrån det här då. Och då finns det ett par olika skattegränser. Till exempel så betalar man 30% skatt om man tjänar under 204 000. Och sen så betalar vi 50% skatt om vi har en inkomst som är större än 204 000. Så, för att fixa det här då, så låter det ju som rätt att sätta igång att göra ett JSP-diagram för det här. Vårt JSP-diagram ska då heta nettoinkomst kan vi döpa den till. Och nu ska vi då sätta igång och komma fram till hur vi ska då få flödet i det här programmet att vara. Jag tänker mig att vi ska först ska användaren skriva vilken bruttoinkomst man har. Sen ska vi beräkna fram nettoinkomsten och sen ska vi då skriva ut nettoinkomsten. De här tre händelserna händer efter vartannat så därför blir det vanliga sekventiella rutor. Som vi vet så läser man ut JS-diagram från vänster till höger. Och för att förklara någonting så går man nedåt i det JS-diagrammet. Men det första vi ska göra är att ange en bruttoinkomst. Efter man har angett bruttoinkomsten ska vi beräkna nettoinkomsten. Och när vi har beräknat klart den så ska vi då skriva ut nettoinkomsten. Okej, jag behöver nog inte förklara tydligare hur man anger en bruttoinkomst, inte heller hur man skriver ut nettoinkomsten. Däremot, hur gör man för att beräkna nettoinkomsten? Om vi går tillbaka så ser vi det att det var en procentsats som var 30% och en procentsats som var 50%. Alltså har vi då två stycken olika lägen, två stycken olika val som kan behöva göras. Beroende på vilken bruttoinkomst man matar in så får man alltså två olika formler för nettoinkomsten. Eftersom vi har två olika grejer så blir det två stycken selektioner. Den första selektionen är den vi landade i om bruttoinkomsten är mindre än eller lika med 204 000. Och det andra läget var om bruttoinkomsten var större än 204 000. Så om vi har en lägre inkomst så är det en skattesats och om vi har en större så är det en annan. Om vi nu har den lägre skatteinsatsen att börja med så ska vi ju därunder beräkna en bruttoinkomst och samma sak gäller om vi har en högre. Nu ska vi räkna ut en bruttoinkomst. Om vi nu har en bruttoinkomst med under 204 000, vi går tillbaka och tittar. Är den under 204 000 så är det 30% skatt som gäller. Vi räknar ut skattesatsen S gånger bruttoinkomsten B. Så det vi ska göra här är att nettoinkomsten är lika med bruttoinkomsten gånger 1 minus 0,3% skatt på det hela. Så nettoinkomsten blir bruttoinkomsten gånger 70% så att säga. Och i den andra rutan så räknar vi ut nettoinkomsten
som bruttoinkomst gånger 1 minus 0,5, det vill säga bruttoinkomsten gånger 50%. På det sättet så har vi då gjort oss ett JS-diagram och utifrån det här JS-diagrammet så kan vi nu sätta igång och programmera det hela. Så nu ska vi då översätta det här JS-diagrammet till programkod. Men före vi gör det, JS-diagram läser man från vänster till höger. Flödet i programmet läser vi alltså från vänster till höger. Nedåt går man för att förklara något. Vi startar igång vår kompilator och ska nu räkna ut det här. Jag kommer redan nu på att vi behöver en del konstanter. Vi hade ju en konstant vad det gäller skattesatsen som var 0,3 och sen så hade vi en större skattesats. Kan kalla den för stor skatt som var 0,5. Och sen så hade vi den här 204,000. Vi kan väl kalla den för en define skattegräns som var 204,000. Sådär, nu ska vi börja skriva, men vi tittar på ISP-diagrammet så vi vet vad vi ska skriva. Kan ha den vid sidan om där. Ange en bruttoinkomst. Okej, för att ange en bruttoinkomst så behöver vi nog ha lite variabler. Vi kan väl kalla den för brutto, där vi ska mata in bruttoinkomsten och sen ska vi räkna ut en nettoinkomst. Vi kan väl redan nu se till att deklarera de variablerna. Men för att komma till början då, ange din bruttoinkomst. Sådär, och den hämtar vi in i vanlig ordning med scanf och vi formaterar det vi läser in i form av en digit och sparar undan den som brutto. Sådär, nu har vi angett bruttoinkomsten. Vi tittar på ISP-diagrammet. Nästa sak som skulle göras var att beräkna nettoinkomsten. Och denna nettoinkomst är ju olika beroende på hur mycket bruttoinkomst man har. Vi har ju en skattegräns att ta hänsyn till. Om bruttoinkomsten är mindre än skattegränsen, i sådana fall är nettoinkomsten, vi tittar i ISP-diagrammet, om den är mindre än 204,000 så är nettoinkomsten bruttoinkomsten gånger 1 minus 0,3. Alltså nettoinkomsten ska vara mindre än eller lika med det, sa vi också. Nettoinkomsten är alltså då brutto gånger 1 minus, och här var det den lilla skatten. Vi kallar den för liten skatt. Annars räknar vi ut nettoinkomsten som brutto gånger 1 minus, och så kallar vi den för stor skatt. Ser du JSP-diagrammet vad vi ska göra härnäst? Vi har alltså gjort klart den där rutan och nästa steg är att skriva ut nettoinkomsten. Vi skriver ut nettoinkomsten så här. Nettoinkomst blir, och så ett tal och ett nyradstecken också. Och den variabeln vi skriver ut är ju nettoinkomsten. Sådär. Vi inkluderar standard IO för att vi ska hämta in från tangentbord och skriva ut på skärmen. Vi definierar liten skatt som den här 30-procentiga gränsen. Definierar stor skatt som den 50-procentiga gränsen. Och vi har definierat en skattegräns som är 204,000. Man anger sin bruttoinkomst och vi sparar undan bruttoinkomsten.
Och sen kollar vi, är bruttoinkomsten under den här skattegränsen, så räknar vi ut brutto på ett sätt. Och är den större, eller rättare sagt annars, så räknar vi ut den på ett annat sätt. Och slutligen så skriver vi ut vilken nettoinkomst det blir. Vi kompilerar och kör. Min bruttoinkomst 37 500. Då blir min nettoinkomst 26 249 kronor. Eller för att testa det igen med en högre inkomst, 308 000, så får vi då en annan skattesats på den där. Vi ser här att hälften av bruttoinkomsten, det vill säga 154 000, blir våran nettoinkomst. Det vill säga, det fungerar. Och allt tack vare det här JSP-diagrammet. Så ett JSP-diagram underlättar kraftigt när man ska då översätta, eller när man ska ge sig på ett projekt helt enkelt. Att översätta ett JSP-diagram till programkod, det är väldigt enkelt. Att göra JSP-diagrammet i sig är också ganska enkelt. Det enda som saknas i det här lilla exemplet skulle vara en iteration i sådana fall. Men det gör vi inte den här gången. Hoppas det blev en någorlunda förklaring på vad man kan använda ett JSP-diagram till. Tack för mig!